Hej och hallå, hejsan! Nu är vi tillbaka med en ny mukbang-video. Christian. Hej. Med i bild. Ja. Och nu är det så här att ni har ju önskat att... Hoppas att ni mår bra förresten. Så där, förlåt, där kör ditt face. Ja. Och jag har blött hår här för jag har varit och simmat. Men i alla fall hur som helst. Nu kommer en ny video som sagt var. Och vad heter det? Ni har ju frågat om vi skulle äta kebab. Kebab-tarik. Där. Så nu blir det kebab-tarik. Så nu hugger vi in. För nu är jag hungrig. Jag älskar också kebab, det är gott. Kebab. Åh gud vad länge sedan det var att jag åkte det här. Wow. Det här var gott. Ja. Kom in hit då du. Men tallriken som sätter det här. Kolla, se vad. Wow, nu glömde jag ju min mobil. Men den kanske jag har här. Ursäkta mig. För jag måste vad heter det? Kolla, nu har jag trasslat i mig själv. Men jag har ju liksom lite hälsningar och sånt. Så jag måste för 17 gubbar göra det. Om en stund. Men jag tänkte jag ska ta fram i alla fall. Så att jag inte glömmer någon. Det ska jag göra sådär så att det inte blir massa konstiga ljud mitt i allt. Jag ska bara plocka upp den här. Jag hoppas förresten att ni alla mår bra. Det märks att han tyckte det här var gott. Han sin... Nu tänker jag bara göra så här. Jag tänker inte gå in så. Jag ska bara liksom scrolla upp så att jag ser så att jag får läsa sen. Så. Men nu blir det lite. Äta först. Jag är duktig på att dräla ner. Kebab tarik. Jag vet inte, blev det konstigt ljus eller? Jag vet inte. Jaha, man blir tyst. Jag vet inte när... Jag vet inte när jag åkte bara på det sist. Det var jättelänge sedan. Ja. Oj. Alltså, nu har jag inte ens ätit frukosten liksom, heller. Det brukar inte jag göra när jag tränar, simmar. Så att jag äter liksom både lunch och frukost samtidigt. Klockan är ju snart. Eller den är ju 12. Ungefär. Det är perfekt. Alltså, hur gott var det här? Extremt gott. Särskilt inte äta det här för länge. Så. När man inte äter något på länge, alltså. Men vet du vad jag också är sugen på som jag inte äter på länge? Nej. Sushi. Vad gott. Det måste vi också göra något tillfälle här igen. Sushi McBang. Mm.
Det är så här, så att jag vill ha massa choklad. Mm. Och jag har det. Mm. Och du är där som vill ha mycket pommes frites. Mm. Pommes frites noja. Men det är gott. Mm. Och de ljusen blir jag lite kongoliga, alltså. Nej. Mm. Oh, gud, alltså. Nu smäller jag mig så fort så att jag vet inte vad. Nu. Ja, kanske blev bättre, jag vet inte. Har du persiennen igen där? Jag tänkte, gud, jag måste pausa morgonen för det går för fort och jag blir annars så jätteproppmätt på en gång. Jag vill hälsa till Emma som fyller 13 år den 1 oktober. Grattis Emma! Hoppas att du har den bästa dagen. Vi sjunger lite också, eller? Okej. Okay. Jag må hon leva, jag må hon leva, jag må hon leva ut i hundrade år. Jag visst ska hon leva, jag visst ska hon leva, jag visst ska hon leva ut i hundrade år. Grattis Emma, Emma! Hoppas du får den bästa dagen i ditt liv. Var inte det tisdags? Ja, den 1 oktober var i tisdags. Mm. Ja. Så vad heter det? Så jag hoppas att du hade, eller ja, då hoppas du får den bästa dagen i din. Du har ju det redan varit. Ja, min hjärna är ju inte där den ska. Det brukar inte vara det någonsin i och för sig. Men, men jag i alla fall hoppas att du fick en bra födelsedag med din familj, dina vänner, kalas, tårta, presenter, allt. Jätteroligt. Just det, här har jag fått förfrågan också om jag kan göra Halloween mat och bakning och grejer. Alltså jag skulle kunna göra det om jag hinner med. Absolut. Det skulle jag verkligen göra. Vi får se om jag hinner. Mm. Vi brukar alltid ha... vad häftigt. Vi brukar alltid liksom ha som lite bakpiss eller någon sån här grej när vi greper ur pumpa och gör halloweengubbar och grejer. Så att det, oj, så att, vad heter det, oj, så. Så att det skulle vi absolut kunna, vad heter det, göra. Jag skulle också vilja hälsa ifrån Edva till sin syster Tina. Sin stora syster Tina. Oh. Och jag förstår, som jag förstår då, så älskar ni två min kanal och jag är jättetacksam och glad för det. Det värmer verkligen. Och jag är tacksam för att, vad heter det, ni tycker att jag gör bra, att ni också tycker att jag gör bra, vad heter det, ett bra jobb med mina barn. Jag tycker det är kul att det finns de som ser det, men det finns ju de också som har sina åsikter, men de får ha det. Och sen Ella Olsson som ville att vi ska äta kebab tark i en video, kolla. Och vad gör vi inte? Kebab tark.
Och sen fler matlagningsprogram och grejer. Men det är klart att jag ska göra det. För jag tänkte, nu kommer ju så här högtid, så jag ska försöka blanda in det i mina här grejerna. För matlagning och sånt. För jag brukar göra ganska mycket mat till Halloween och vad heter jul och så. Vänta, ska se. Jag har fått mer respons på här att jag har fått mer respons på liksom att ni vill se att jag gör min tårta som jag ska skänka bort till välgörenhet. Jag ska göra två tårtor som ska skänkas bort till välgörenhet. Och ni verkar vilja att jag vad heter det, ska göra dem inför video. Det skulle jag kunna göra. Absolut. Men då måste ju jag ju liksom förbereda mycket och sådär för att det liksom ska klaffa allting, för att det tar ju en stund att göra bottnarna och det kan ju inte stå och filma bara för att göra bottnarna. Så att, och sen måste jag göra liksom det som ska vara i tårtan, så att jag gör liksom allting, men jag kommer göra allting. Det kommer, men jag gör allting och förbereder vissa saker som är gjorda i förtid, men jag gör det i videon så att ni liksom får se hur jag gjort det. Och så att det inte det tar för mycket tid, för att det tar tid. Jag måste ju göra botten. Sen ska ju botten liksom stå ett par dygn bara för att stabba till sig, och sen måste jag göra krämen, så ska den i och så ska den liksom stå och stabba till sig ett par dygn. Nej, inte ett par dygn, ett dygn. Från ena dagen till andra. Så jag ska ju liksom på med sockerpastan och dekoration. Nu måste jag tänka. Jag måste ju tänka då att jag måste ju förbereda då att ha gjort. En tårta. Som jag visar då att jag. Som jag förberett då att göra botten. Den andra tårtan måste jag ha gjort dagen innan. För att ha gjort fyllning för att visa hur det ser ut. Så att jag sen kan bara lägga på soffpastan. Så det blir lite jobb. Men absolut, det ska jag göra. Var det gott eller gott? Jättegott. Som sagt. Det här var 100 år sedan, känns det som. På riktigt. De där flugorna vill bara liksom vara in the face på honom. Liksom. Varför är det fortfarande? Det är kallt liksom. Det börjar bli vinter. Wow, det var mycket mat här. Jag tycker att kissen är sprängig då. Han bara, jamme. Du är mätt nu. Jag tror du åt ganska fort. Ja. Vad swish, sa du? Ja, gott. Det är så gott när jag hör om det. Mm-hmm.
Hur som helst. Jag är lite så trött i huvudet nu bara för att jag simmar. Man blir alltså bara... Men det blir bra. Och var, den här salladen som de har styr så gott till. Fast man får lite lite av sallad. De är snarare med sallad. Men maten i sig kan jag tyvärr, men inte smålapp med. Nej, det gör jag verkligen inte. Men Israels sallad behöver man mer i. För det är för lite. Och så då. Nu har jag lyckats ta med 70 här. Är du mätt nu? Ja, tack för maten. Jag bör också bli med. Så här mycket åt Christian. Ja, men det är klart att jag inte äter en frukost här. Nej, du har inte ätit frukost heller innan du gick. Nej. Och så här mycket åt jag. Så att jag kanske äter halva. Knappt. Om man är mätt. Man blir mätt. Man blir mätt. Ja. Men i alla fall, jag hade inga mer hälsningar så där. Det var de som var med just nu. Men i alla fall, jag ska, då, det här tårtbaken, det blir nog en sån här specialare då som vi lägger ut på en onsdag i så fall. Mm. Men jag måste ju göra den. Så fort som möjligt. Mm. Mm. Men hur som helst. Nu har jag i alla fall gjort en kebab-tariks video. Och vad heter det? Det var kul att vara tillbaka. Jag hoppas att ni vill säga till om det var ljuset var lite konstigt. För jag får känslan av att den inte är så okej. Okay, men jag hoppas i alla fall att det blir bra. Ni ser och allt det där. Mm. Men hur som helst, vad heter det? Fortsätt tummen upp. Fortsätt prenumerera. Tryck på aviseringsklockan så ni vet när någonting nytt kommer upp. Hjälp mig att få ihop mer prenumeranter så att mina äldre barn kan vara med på våran mukbang. Men det är ju en bit kvar, det går ju lite långsamt. Så. Ja. Så vi får väl se när det händer. Men i alla fall, fortsätt och donera. Och jag tackar till dem som verkligen stöttar min kanal och donerar. Och vad heter det, så att vi får göra det ni vill att vi ska göra. Och donationsnumret är till, för att swisha, det är 076-934-0372. Så ni får ha en bra dag och jag hoppas att ni är nöjd med videon. Och får ursäkta att man är lite seg och sådär, men hungrig i alla fall. Men i alla fall, men ni får ha en så bra dag. Vi ses i nästa video. Du får resa på det liksom. Jag tror inte det stänger av sig själv. Om det är okej. Okay. Vi ses i nästa video. Ha det så bra. Vi älskar er. Hej då.